Lektion 1. Meningsfulla reseminnen. Vad är en fråga du ställer för att lära dig om någons mest meningsfulla reseminne? Jag frågar ofta, vilken resa förändrade ditt perspektiv på livet? Det är en insiktsfull fråga. Hur svarar människor vanligtvis? Många delar berättelser om platser som lärde dem värdefulla lektioner. Vad sägs om dig? Har du haft en resa som förändrat dig? Ja, att besöka en liten by öppnade mina ögon för olika kulturer. Det låter berikande. Vad lärde du dig där? Jag lärde mig vikten av enkelhet och gemenskap. Det är viktiga lärdomar. Resor kan verkligen bredda våra sinnen. Lektion 2. Hantera digitala distraktioner. Vad är en liten vana som hjälper dig att hantera digitala distraktioner? Jag ställer in specifika tider för att kontrollera min telefon. Detta håller mig fokuserad. Det är ett smart tillvägagångssätt. Hur förändrade din dag? Det minskar avbrott och ökar min produktivitet. Jag förstår. Jag begränsar också min användning av sociala medier under arbetstid. Det är fördelaktigt. Sociala medier kan vara väldigt distraherande. Jag håller med. Har du några andra strategier? Jag stänger av aviseringar för icke-väsentliga appar. Det låter effektivt. Att hantera distraktioner är nyckeln i dagens värld. Lektion 3. Platser för bästa minnen. Vad är en plats som känns som om den håller dina bästa minnen? Min mormors trädgård rymmer många omhuldade minnen för mig. Det låter vackert. Vad gör det så speciellt? Det var där jag tillbringade många glada eftermiddagar med att leka och lära mig. Trädgårdar kan ge komfort och glädje. Har hon lärt dig något där? Ja, hon lärde mig om växter och tålamod. Det är viktiga livslektioner. Besöker du fortfarande den platsen? Ja, jag besöker när jag kan. Det ger mig frid. Jag kan se hur en plats kan rymma våra mest värdefulla stunder. Lektion 4. Stödja drömmar. Vad är ett litet sätt att stödja någons dröm? Jag gör det till en poäng att lyssna på deras idéer och erbjuda uppmuntran. Det är ett underbart tillvägagångssätt. Hur hjälper det dem? Det visar dem att någon tror på sina mål. Uppmuntran kan vara mycket kraftfull. Vad gör du mer? Jag delar resurser som kan hjälpa dem att uppnå sina drömmar. Att dela kunskap och verktyg är mycket generöst. Ja, det kan hjälpa till att förvandla drömmar till verklighet. Att stödja varandra är viktigt för tillväxt och framgång. Lektion 5. Råd till yngre jag. Vad är en fråga du ställer för att lära dig vilka råd någon skulle ge sitt yngre jag? Jag brukar fråga, vad skulle du säga till ditt yngre jag om du kunde? Det är en djup fråga. Varför tycker du att det är värdefullt? Det avslöjar viktiga livslektioner och ånger. Har du ställt den här frågan tidigare? Ja, jag lärde mig att många människor önskar att de tog fler risker.
Att ta risker kan leda till tillväxt och möjligheter. Exakt. Att uppmuntra andra att följa sina instinkter är viktigt. Jag håller med. Att lära av tidigare erfarenheter formar våra framtida beslut. Lektion 6. Avsluta veckan bra. Vad är en liten vana som hjälper dig att avsluta veckan bra? Jag tycker om att reflektera över mina prestationer varje fredag. Det låter produktivt. Hur får det dig att känna? Det ger mig en känsla av avslutning och prestation. Jag tycker att det är klokt. Jag planerar ofta för veckan framöver. Planering hjälper till att sätta tydliga avsikter för vad som kommer att komma. Absolut. Det ger tydlighet och fokus. Att avsluta veckan förbereder oss positivt för nya utmaningar. Ja, små vanor kan skapa en stark grund för framgång. Lektion 7. Planera livsförändringar. Vad är en plats du går till när du vill planera stora livsförändringar? Jag besöker ofta stranden. Ljudet av vågorna lugnar mitt sinne. Det låter perfekt. Vad gör du där? Jag sitter på sanden och reflekterar över mina tankar. Naturen kan vara mycket inspirerande för beslutsfattande. Exakt. Jag skriver också ner mina idéer när jag är där. Att skriva hjälper till att klargöra dina tankar. Hittar du några kopplingar? Ja, att vara nära havet ger klarhet och fokus. Jag kan se hur det kan hjälpa till med planeringen. Lektion 8. Ta tid för det som är viktigt. Vad är ett litet sätt att få tid för saker som betyder mest? Jag planerar tid i min vecka för hobbyer jag älskar. Det låter effektivt. Vilka hobbyer prioriterar du? Jag tycker om att måla och läsa. De ger mig glädje och avkoppling. Det är bra val. Jag avsatte helger för familj och vänner. Att spendera tid med nära och kära är viktigt. Det stärker våra band. Ja, och att ge tid för oss själva är lika viktigt. Exakt. Att balansera personliga intressen och relationer håller oss lyckliga. Det handlar om att skapa tid för våra prioriteringar. Lektion 9. Lär dig om favoritrestauranger. Vad är en fråga du ställer för att lära dig om någons favoritlokala restaurang? Jag brukar fråga, vilken maträtt rekommenderar du där? Det är en bra fråga. Det kan leda till läckra upptäckter. Ja, matpreferenser avslöjar mycket om en person. Har du upptäckt några dolda pärlor på det här sättet? Jag hittade en liten sushiplats som serverar de bästa rullarna. Det låter fantastiskt. Jag älskar att prova nya kök. Matupplevelser kan skapa varaktiga minnen. Exakt. Att dela måltider stärker förbindelserna. Lektion 10. Håll dig motiverad på långsamma dagar. Vad är en liten vana som hjälper dig att hålla dig motiverad på långsamma dagar? Jag skapar en kort lista över uppgifter som jag kan slutföra. Det är ett smart tillvägagångssätt. Hur väljer du dessa uppgifter?
Jag fokuserar på enkla, snabba uppgifter som ger mig en känsla av prestation. Det låter motiverande. Jag gillar att lyssna på optimistisk musik. Musik kan definitivt lyfta humöret. Vad lyssnar du på? Jag gillar pop och motiverande podcasts. De kan vara väldigt inspirerande. Små vanor håller vår energi hög. Verkligen. Att hålla sig aktiv hjälper oss att övervinna långsamma stunder. Lektion 11. En personlig reträtt. Vad är en plats som känns som en personlig tillflyktsort för dig? Jag finner frid vid en liten sjö nära mitt hem. Det låter lugnande. Vad tycker du om att göra där? Jag gillar att läsa eller bara sitta och reflektera vid vattnet. Naturen kan vara så lugnande. Jag känner likadant i bergen. Berg erbjuder en känsla av frihet och skönhet. Ja, att vara utomhus hjälper till att rensa sinnet. Det är viktigt för vår mentala hälsa. Att hitta personliga retreater gör att vi kan ladda. Lektion 12. Investera i relationer utan pengar. Vad är ett litet sätt att investera i ett förhållande utan att spendera pengar? Jag tar mig tid att lyssna och erbjuda stöd. Det är meningsfullt. Att lyssna visar att du bryr dig. Ja, det bygger förtroende och stärker banden. Jag delar ofta personliga berättelser för att skapa djupare kontakter. Att dela erfarenheter kan vara mycket kraftfullt. Vad gör du mer? Jag skriver handskrivna anteckningar för att uttrycka uppskattning. Det är en härlig idé. Små gester kan ha stor inverkan. Absolut. Att investera i relationer handlar om omtänksamhet. Lektion 13. Beundra historiska figurer. Vad är en fråga du ställer för att lära dig vilken person i historien någon beundrar? Jag frågar ofta, vem inspirerar dig mest från historien? Det är en djupgående fråga. Varför tycker du att det är viktigt? Det avslöjar värderingar och ambitioner. Människor beundrar ofta ledare eller tänkare. Ja. Vem beundrar du? Jag beundrar Marie Curie för hennes banbrytande arbete inom vetenskap. Hon är en inspirerande figur. Jag beundrar Martin Luther King Jr. Hans vision för jämställdhet var anmärkningsvärd. Att hitta inspiration hos andra kan motivera oss att uppnå stora saker. Lektion 14. Perspektiv på framgång. Vad är en liten vana som hjälper dig att hålla perspektiv på framgång? Jag reflekterar över mina prestationer varje månad. Det är en värdefull praxis. Hur hjälper det dig? Det påminner mig om hur långt jag har kommit och vad jag vill förbättra. Reflektion är nyckeln. Jag gillar också att fira små vinster. Att fira små framgångar håller motivationen hög. Ja, det skapar positiv förstärkning för våra ansträngningar. Exakt. Att upprätthålla perspektiv är avgörande för långsiktig framgång. Jag håller helt med. Det hjälper oss att navigera i utmaningar och förbli fokuserade.
Lektion 15. Upplev årstider igen. Vad är en plats du skulle älska att uppleva igen med en annan säsong? Jag skulle gärna vilja besöka bergen på hösten. Färgerna måste vara fantastiska. Det låter vackert. Jag har bara varit där på sommaren. Sommaren är härlig, men hösten ger varmare färger. Bladen är hisnande. Jag kan föreställa mig. Den skarpa luften och fallande löv skulle vara uppfriskande. Ja, det erbjuder en annan typ av skönhet. Har du varit där på vintern? Nej, det har jag inte. Jag hör att det är helt annorlunda med snö. Vintern måste vara magisk. Ett snöigt landskap kan kännas lugnt. Jag vill besöka ett berg på vintern för att uppleva det. Lektion 16. Firar små framsteg. Vad är ett litet sätt att fira små framsteg på? Jag unnar mig mitt favoritkaffe när jag slutför en uppgift. Det är en stor motivation. Vilken är din favorittyp av kaffe? Jag tycker om en karamellatte. Det gör alltid min dag bättre. Jag kan förstå det. Jag belönar mig själv med en bok när jag når ett mål. Böcker är underbara belöningar. Vilken typ av böcker tycker du om? Jag gillar mysterieromaner. De tillåter mig att fly till en annan värld. Att fira framsteg, oavsett hur små de är viktigt. Ja, det driver vår motivation att fortsätta. Lektion 17. Att hantera förändring. Vad är en fråga du ställer för att lära dig hur någon hanterar förändring? Jag frågar ofta, hur anpassar du dig vanligtvis till nya situationer? Det är en tankeväckande fråga. Det visar ett genuint intresse. Ja, det hjälper mig att förstå deras hanteringsstrategier. Har du en liknande fråga? Jag gillar att fråga, vad gör du för att känna dig jordad under övergångar? Jordningstekniker kan vara till stor hjälp. Vad sägs om dig? Jag mediterar när jag står inför betydande förändringar. Det ger mig tydlighet. Meditation är ett bra sätt att hålla fokus och lugn. Ja, det hjälper mig att omfamna förändring istället för att frukta den. Lektion 18. Känner mig mer medkännande. Vad är en liten vana som hjälper dig att känna dig mer medkännande? Jag övar aktivt lyssnande när någon talar. Det visar att jag bryr mig. Det är en värdefull vana. Att lyssna skapar en djupare koppling. Ja, det gör att jag kan förstå deras känslor bättre. Jag ler mot främlingar. Små gester kan göra någons dag ljusare. Det är en snäll övning. Vänlighet kan spridas som en löpeld. Verkligen. Medkänsla främjar en känsla av gemenskap. Det gör det. Varje liten handling av vänlighet räknas. Jag håller med. Tillsammans kan våra små åtgärder skapa större genomslag. Lektion 19. Ladda en vän. Vad är en plats du skulle ta en vän för att hjälpa dem att ladda? Jag skulle ta dem till en lugn strand. Ljudet av vågorna är lugnande.
Det låter perfekt. Naturen kan vara mycket återställande. Ja, stranden erbjuder lugn och en chans att reflektera. Jag håller med. Ibland kan lite tid bort göra underverk. Har du någon favoritstrand du gillar att besöka? Ja, jag älskar en avskild strand med klart vatten. Det måste vara vackert. Vad tycker du om att göra där? Jag tycker om att simma och bara koppla av i solen. Lektion 20. Håll kontakten med mål. Vad är en liten ritual du håller för att hålla kontakten med dina mål? Jag skriver ner mina mål och läser dem varje morgon. Det är en bra övning. Hur hjälper det dig? Att läsa dem håller mitt fokus skarpt och motivationen hög. Jag kan se det. Jag gillar att visualisera mina mål under meditation. Visualisering kan vara kraftfullt. Det hjälper till att manifestera vad vi önskar. Ja, jag känner mig mer driven när jag föreställer mig min framgång. Ritualer, oavsett hur små, kan skapa starka kopplingar till våra mål. Jag håller med. De hjälper oss att förbli engagerade och inspirerade. Lektion 21. Meningsfulla familjetraditioner. Vad är en fråga du ställer för att lära dig om någons favoritfamiljetradition? Jag brukar fråga, vilken tradition förenar din familj? Det är en tankeväckande fråga. Varför tycker du att traditioner är viktiga? Traditioner skapar en känsla av tillhörighet och koppling bland familjemedlemmar. Jag håller med. De har minnen som kan vårdas i flera år. Ja, har du någon favorittradition från din familj? Vi har en familjemiddag varje söndag. Det håller oss nära. Det låter underbart. Att dela måltider kan stärka relationer. Exakt. Varje vecka delar vi med oss av historier och skratt. Lektion 22. Måste se upplevelser. Vad är en plats du tycker att alla borde uppleva en gång? Jag tror att alla borde besöka Grand Canyon. Varför tror du det? Utsikten är hisnande och ödmjuk. Jag håller med. Naturen kan vara otroligt inspirerande. Ja, det påminner oss om vår lilla plats i världen. Har du varit där? Ja, jag besökte förra sommaren. Det var livsförändrande. Jag hoppas kunna åka en dag. Vad tyckte du mest om? Lektion 23. Hoppets sånger. Vad är en låt som alltid får dig att känna dig hoppfull? Jag tycker om What a Wonderful World. Det påminner mig om skönhet överallt. Det är en klassiker. Det målar en härlig bild av världen. Ja, melodin är lugnande och upplyftande. Det ger mig hopp. Musik har ett speciellt sätt att röra våra hjärtan. Det kan förändra vårt humör direkt. Vad sägs om din favorit? Jag tycker att Here Comes the Sun är väldigt uppmuntrande. Det symboliserar ny början. Det är ett bra val. Det påminner oss om att utmaningar kommer att passera.
Hopp är viktigt för motståndskraft i svåra tider. Lektion 24. Morgonarna blir enklare. Vad är en liten förändring som gjorde dina morgnar mindre rusade? Jag började förbereda mina kläder kvällen innan. Det hjälper mig att spara tid. Det är en effektiv strategi. Morgonen kan vara kaotisk. Att välja kläder i förväg minskar faktiskt stress. Har du märkt några andra förändringar som hjälper din morgon? Jag dukade också mitt frukostbord kvällen innan. Det förenklar min rutin. Låter väldigt organiserat. Morgonrutiner skapar en positiv start på dagen. Ja, de sätter tonen för allt som följer. En lugn morgon kan leda till en produktiv dag framöver. Lektion 25. Dela skratt. Vad är ett minne du delar för att få andra att skratta? Jag berättar ofta om tiden jag snubblade på scenen under en skolpjäs. Det måste ha varit en riktig scen. Hur reagerade publiken? De brast i skratt. Jag skrattade också, även om jag skämdes. Det är skönheten i humor. Det förenar oss i våra misstag. Exakt! Ett gott skratt kan lätta på alla humör. Har du delat den här historien många gånger? Många gånger? Ja, det misslyckas aldrig med att få ett skratt från mina vänner. Skratt skapar underbara kontakter och minnen. Lektion 26. Säg nej graciöst. Vad är ett sätt du övar på att säga nej graciöst? Jag använder milt språk. Jag uttrycker uppskattning innan jag avböjer. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det bevarar relationer. Ja, folk förstår att jag värdesätter deras begäran även om jag inte kan hjälpa. Har du stött på utmaningar när du säger nej? Ibland, men att öva har gjort det lättare. Jag är mer självsäker nu. Förtroende är nyckeln när man sätter gränser. Definitivt. Ett tydligt vägran respekterar båda parter. Att skapa gränser leder till hälsosammare relationer. Lektion 27. Låsa upp kreativitet. Vad är en sak du gör för att känna dig kreativ under veckan? Jag försöker journalföra mina tankar varje kväll. Det väcker min kreativitet. Journaling är en bra teknik. Hur inspirerar det dig? Att skriva hjälper mig att klargöra mina idéer. Det kan leda till nya insikter. Insikter är viktiga för kreativitet. Har du skrivit något intressant? Ja, jag skriver ofta om drömmar eller upplevelser jag vill utforska. Det låter inspirerande. Kreativitet kommer ofta från personliga erfarenheter. Jag håller helt med. Journaling öppnar en dörr till oändliga möjligheter. Att omfamna vår kreativitet förbättrar vår vardag. Lektion 28. Nya traditioner. Vilken tradition startade du med dina vänner? Jag började en månatlig spelkväll. Det har blivit vår favorittid tillsammans. Det låter kul. Vilka spel spelar du?
Vi tycker om brädspel och videospel. Alla tar med sig sina favoriter. Har du ett favoritspel? Jag älskar att spela Codenames. Det är väldigt strategiskt och spännande. Jag har hört talas om det. Hur väljer du spelen? Vi röstar om vilka spel vi ska spela varje månad. Det håller det friskt och engagerande. Det är en bra idé. Har du samlat många vänner? Lektion 29. Resestilar. Vilken fråga ställer du för att lära dig om någons resestil? Jag frågar ofta, hur är din perfekta semester? Den frågan avslöjar mycket. Vad lär du dig av deras svar? Jag upptäcker om de föredrar äventyr eller avkoppling. Det är intressant. Jag gillar äventyrliga resor själv. Jag också, men jag uppskattar också en lugn stranddag ibland. En balans mellan äventyr och vila är perfekt. Exakt. Vad sägs om packning? Hur förbereder du dig? Jag gör en grundlig lista för att se till att ingenting glöms bort. Lektion 30. Dagliga energivanor. Vad är en liten vana som håller din energi stabil under dagen? Jag börjar dagen med ett glas vatten. Hydrering är viktigt. Har du någon morgonrutin? Jag gör också en kort yogapass. Det väcker mig. Sträckning är viktigt för en bra start. Absolut. Det håller min kropp flexibel och mitt sinne klart. Jag borde prova det. Vad äter du till frukost? Jag föredrar havregryn med frukt. Det ger varaktig energi. Det låter hälsosamt. Jag hoppar ofta över frukosten. Lektion 31. Ompröva förändringsplatser. Var är en plats du skulle vilja besöka igen för att se vad som har förändrats? Jag skulle gärna vilja återvända till min gamla skola. Det rymmer många minnen. Det låter intressant. Vad hoppas du se där? Jag vill se om lekplatsen fortfarande är densamma. Jag tillbringade många timmar där. Lekplatser är speciella platser. De håller barndomens glädje. Exakt. Jag undrar också om de lärare jag beundrade fortfarande finns där. Det skulle vara trevligt att återansluta med dem. De formade vårt lärande. Ja, de har en varaktig inverkan. Har du tänkt på en plats? Jag skulle vilja besöka staden där jag studerade. Lektion 32. Firar inlärningsframsteg. Vad är ett litet sätt att fira att lära sig något nytt? Jag unnar mig en efterrätt efter att ha avslutat en kurs. Det är ett härligt sätt att belöna sig själv. Vilken typ av efterrätt? Jag tycker om chokladkaka. Det får mig att känna mig speciell. Jag köper ofta en ny bok som belöning. Det hjälper mig att fortsätta lära mig. Det är ett bra val. Böcker kan introducera nya idéer. Ja, det känns bra att fira framsteg, oavsett hur små. Absolut. Att erkänna prestationer håller oss motiverade.
Jag håller med. Att fira lärande skapar spänning inför nästa utmaning. Lektion 33. Att hantera förändring. Vad är en fråga du ställer för att lära dig hur någon hanterar förändring? Jag frågar ofta, vilka strategier använder du för att anpassa dig till nya situationer? Det är en tankeväckande fråga. Hur brukar folk reagera? Många delar tekniker som journalföring eller sökning av stöd. Att skriva kan vara väldigt terapeutiskt. Har du en personlig strategi? Ja, jag gillar att prata ut det med vänner. Det hjälper till att klargöra mina tankar. Jag gör samma sak. Att ha någon att lyssna gör skillnad. Absolut. Att prata om förändring kan minska ångest. Varje person har sitt sätt att hantera. Det är intressant att lära sig. Lektion 34. Undervisa yngre jag. Vad är en fråga du ställer för att lära dig vad någon skulle lära en yngre version av sig själv? Jag brukar fråga, vilket råd skulle du ge ditt yngre jag? Det är en djupgående fråga. Det avslöjar värdefulla livslektioner. Ja, människor delar ofta sina ånger och insikter. Har du tänkt på vad du skulle säga till ditt yngre jag? Jag skulle säga till mig själv att omfamna risker och inte frukta misslyckande. Det är viktigt. Att ta risker kan leda till tillväxt. Exakt. Ungdomar bör uppmuntras att utforska möjligheter. Att lära av vårt förflutna formar en bättre framtid. Lektion 35. Upprätthålla hopp. Vad är en liten vana som hjälper dig att behålla hoppet under långa projekt? Jag tar regelbundna pauser för att ladda och reflektera. Det är ett smart tillvägagångssätt. Hur hjälper pauser dig? De låter mig rensa mitt sinne och återfå fokus. Jag gillar att visualisera projektets slutmål. Visualisering kan vara kraftfullt. Det håller min motivation vid liv. Ja, att föreställa sig framgång hjälper oss att driva igenom utmaningar. Absolut. Hopp är viktigt för att övervinna hinder. Jag håller med. Varje litet steg mot vårt mål räknas.